Nu ska jag gå igenom några räkneregler för potensen. Den första ser ut så här. A upphöjt till x gånger a upphöjt till y. Och när vi har gånger med potensen med samma bas, då får vi ju plus exponenterna. Så då får vi a upphöjt till x plus y. Det första regeln. Det skulle ju till exempel kunna stå så här då. X upphöjt till 2 gånger x upphöjt till 6. Och då har vi ju samma bas. Då får vi ta exponenterna plus varandra. Då får vi x upphöjt till 2 plus 6 som är x upphöjt till 8. Den andra regeln är a upphöjt till x delat på a upphöjt till y. Har vi delat istället för gånger så blir det minus istället för plus. A upphöjt till x delat på a upphöjt till y är lika med a upphöjt till x minus y. Det skulle ju till exempel kunna se ut så här. 10 upphöjt till 8 delat på 10 upphöjt till 3. Samma bas minus exponenterna. 10 upphöjt till 8 minus 3. 10 upphöjt till 5. Tredje regeln ser ut så här. A upphöjt till x upphöjt till y. Alltså dubbelt upphöjt. Har vi dubbelt upphöjt får vi gånger exponenterna. Så vi får a upphöjt till x gånger y. Ett exempel på det är om vi har x upphöjt till 2 upphöjt till 4. Då får vi x upphöjt till 2 gånger 4. X upphöjt till 8. Fjärde regeln. A gånger b i parentes upphöjt till x. Då får vi, när vi har ett gångertal i en parentes och upphöjt, så får vi ta den här exponenten med var och en för sig. Så vi får a upphöjt till x gånger b upphöjt till x. Ett exempel skulle ju kunna vara om vi har 3x upphöjt till 2. Då blir det 3 upphöjt till 2 gånger x upphöjt till 2. Alltså 9. Det här känner du igen från kvadreringsreglerna till exempel. Nästa regel ser ut så här. A delat på b i parentes upphöjt x. Alltså en systerregel till den här, fast med delat istället. Samma princip gäller. Har vi ett bråk så får exponenter räknas för varje täljare och nämnare för sig. Så det blir då a upphöjt till x delat på b upphöjt till x. Exempel på det. Säg att vi har 2x delat på 3 upphöjt till 2. Då får vi ta 2x upphöjt till 2 delat på 3 upphöjt till 2. Det här är ju en sån, så vi måste ta både 2 och x. 2 upphöjt till 2 är 4. X upphöjt till 2 är x upphöjt till 2. 9 upphöjt till 2 är 9. Nästa regel är den här. A upphöjt till minus x. Har vi en negativ exponent, då blir det ett bråk. 1 delat på a upphöjt till x. Så det enda som händer är att minus byts mot 1 delat. Y upphöjt till minus 3 är samma sak som 1 delat på y upphöjt till 3. Så minus försvinner, y och 3 hamnar där nere. A upphöjt till 0 är lika med 1. Nästa regel. Det är ju en allmän regel som gäller för vilka tal som helst. Vad du än tar upphöjt till 0, eller vilken bokstav också som helst. Vad du än tar upphöjt till 0 blir det alltid 1.
Så 14x3 uppe till 0 är fortfarande 1. Det var ett exempel då. Så. Den sista regeln, det är kanske den som eventuellt är lite ny. Det är att om vi har x-roten ur a, så kan det också skrivas som a uppe till 1 delat på x. Vi har ett exempel då. Säg att vi har roten ur 3. Det är ju egentligen kvadratroten ur 3, så andra roten ur 3. Och tvåan där är ju som x där. Då ska den alltså stå underst i bråket där borta. Då får vi 3 uppe till en halv. Så kvadratroten är samma sak som uppe till en halv. Säg att vi tar fjärde roten ur x. Då ska vi skriva x uppe till 1 delat på. Och så samma som vi har roten 4. Så de här reglerna, de står på formelbladet. Men de måste ni kunna förstå och använda även om ni dubbelkollar på formelbladet så att det stämmer. Om vi tar ett lite mer komplicerat exempel. X uppe till 2 gånger tredje roten ur x delat på x uppe till en halv. Då har vi ju flera regler här. Här måste vi ju använda oss av sista regeln för att få ut den. För man kan inte räkna de här om inte båda står som potenser. Så vi måste göra om den till potens. Och sen ska vi använda den första regeln. Och så måste vi ju använda den andra regeln. För vi har både gånger och delat. Vi börjar med den sista regeln. Den säger att tredje roten ska bli en tredjedel. Så då får vi x uppe till 2. Gånger x uppe till en tredjedel. Delat på x uppe till en halv. Och nu skriver vi om det här med plus och minus istället för gånger och delat som vi ska göra. Nu får vi då x uppe till 2 plus en tredjedel. Minus en halv. Nu räknar vi ut det här för sig. 2 plus en tredjedel minus en halv. Det blir så rörigt där uppe. Vi måste ju få dem till samma nämnare. Annars kommer vi inte räkna. För att få de här två tillsammans måste vi få sjättedelar. Så vi gör om två hela till sjättedelar. Då får vi 12 sjättedelar. Plus en tredjedel är 2 sjättedelar. Minus en halv är 3 sjättedelar. 12 plus 2 är 14, minus 3 är 11. 11 sjättedelar. Det här blir alltså x upphöjt till 11 sjättedelar. Så principen är samma, det är bara lite jobbigare tal att jobba med. Och ni kommer få många tal där ni behöver kombinera de här reglerna. Där ni precis som här behöver plocka ut att först gör vi den sista regeln. Och sen gör vi första regeln och sen gör vi andra regeln för att få ut allting. Men reglerna står som sagt på formelbladet, så det är ingen panik att lära sig dem utan till. Men ni måste lära er känna igen dem.